När vi umgås som avatarer i digitala miljöer går något förlorat när vi inte möts fysiskt. Det är helt grundläggande för människan att kunna vara i gemensam närvaro. Så vad betyder det när våra möten mer och mer sker i en digital miljö? Hallå, vad är klass? Tja. Kom in så ska jag visa lite labbet. Här forskar vi bland annat om varför det känns som att någonting saknas när vi möts online jämfört med när vi möts i samma rum. Och frågan är ju, vad är det som behövs för att få en väldigt stark psykologisk närhet även digitalt? Vi försöker studera hur vi med mer teknik kan skapa starkare gemensam närvaro i digitala rum. I det här sammanhanget så handlar det om att som avatar möta andra personer som också är avatarer i de här digitala miljöerna. Att vara gemensamt närhet med andra rent fysiskt är helt grundläggande för oss människor. Det vi vet är att de förmågorna är oerhört tidigt utvecklade och faktiskt tidigare än våra intellektuella förmågor och våra språkliga förmågor. Det som sker digitalt fungerar väldigt bra i psykologisk behandling, bra effekt, i undervisning, studenten gör bra ifrån sig och jobbmässigt får vi väldigt mycket gjort på kort tid. Men alla upplever ju att det är någonting som saknas och vi vet inte riktigt hur vi ska förstå det och det är där vi sätter våra fokus. I hope you're fine with that we're doing some recording today and that you're doing the participating thing. This experiment is going to take 15 minutes. And right after, they're gonna meet in real life too. And then eventually, we're gonna make interviews. How this experience was for them. Hi. Hi, my name is Tracy. I'm Denise. Lovely to meet you. Oh my God, I can see your hands. Can you see mine? Ooh, I can see your hands too. Yeah. Can we try high five? Oh, that was weird. This is more natural. Yeah. Yeah. You don't see an orbit. Yes, exactly. But I kind of felt like this is a real person. Mm-hmm. Well, also not. But the sound was very fascinating. I felt like I could hear you, that you are in the room with me. Resultatet från vår senaste studie pekar på att det som är det avgörande för psykologisk närhet i en AR-miljö är inte hur direkt hur uttrycksfull avataren är, utan snarare att den upplevs som här i rummet, vilket förstärks ju både med hjälp av bild men också via ljud. Men vi har också material som pekar på att när man kommer nära en avatar så kan det kännas nästan att man kommer lite för nära till och med. Och de här olika resultaten tolkar vi som att det kommer absolut vara möjligt att i framtiden kunna få erfarenheter av gemensam närhet i en AR-miljö på liknande sätt som vi har i en fysisk miljö idag. Och den moderna hjärnavbildningstekniken FNIRS gör det möjligt att ta forskningen ännu längre. Nästa steg är att vi ska med hjälp av FNIRS undersöka vad det är som händer i hjärnan när vi möts som avatarer virtuellt jämfört med när vi möts i samma rum. Och hur det i sin tur ska hjälpa oss att förstå hur vi människor gör för att skapa gemensam närhet. Jag tror ju inte att digitala möten i sig är negativt. Det är ju otroligt positivt på hur många sätt som helst. Däremot är jag övertygad om att de grundläggande sociala behoven behöver tas på allvar i digitala miljöer.